Per Hagman. Vilka förskräckliga klipp ni har hittat. Du såg lite plågad ut där under inslaget. Ja. Hur var de det? Jag har knappt sett dem där själv, åtminstone inte på väldigt länge. Du, var roligt att ha dig här. Hemskt roligt att få vara här. Ja. Vi såg ju i inslaget att du brukade få din post till restaurang Tranan i Stockholm. Om man vill skriva beundrarbrev till dig nu, vart skickar man dem då? Då skickar man dem nog till Västgötaslätten, tror jag. Det är nog bäst. Så förr eller senare kommer jag dit och hittar dem. Vad är det med Västgötaslätten som gör att du alltid återvänder dit? Men det är någon sorts lugn. Alltså, jag kan ju vara väldigt social och sådär, men sen så har jag någon sorts lite konstig ensamvarg i mig. Och på Västgötaslätten tyst och stilla, och där får jag isolera mig. Och i bästa fall kanske jag kan skriva där också. Ja. Eller om jag kan skriva så brukar det ofta bli där. Men är det där du bor nu? Jag bor där lite grann. Alltså, sen i somras har det varit en väldigt så här... Jag har pendlat lite mellan Göteborg, där några kompisar driver en krog som heter Dubbel Dubbel. Och sen har jag jobbat lite på Marstrand, en annan kompis som driver krog. Och sen så lite Västgötaslätten. Så Göteborg, Marstrand, Västergötland. Mm. För det här är ju så lustigt att du drev ju pastissbar i somras. Och sen läste jag någonstans att du också hade ryckt in som diskplockare. Hur kommer det sig att du alltid dyker upp som restaurangpersonal? Är inte du författare? Jo, fast när jag var liten så jag jobbade på krogen, både på nattklubbar och svartklubbar och finkrog. Nej, inte så mycket finkrog, det är tråkigt. Men på olika sorts restauranger mellan jag var 18 och 25. Och sen så var jag väl någon sorts författare på heltid, om man nu kan vara det på heltid. Och sen så... Men så har jag alltid saknat restaurangbranschen. Och, eller jag är ju gäst på krogen gärna, men... Och sen för 2 år sedan så började jag jobba på krogen igen, och det är så himla roligt. Det är ju verkligen raka motsatsen till att skriva. Det är ju extremt socialt, man känner att man gör någonting konkret, fysiskt. Så. Och... Ja, för det här med krogen är ju någonting som går igen också i dina verk. Och jag vet att det tjatas väldigt mycket om det också, krogprofilen Per Hagman och sådär. Men du har ju ändå en förmåga att beskriva alltså, en sunkig småstadspizzeria och ett glamoröst Riviera-kasino med liksom samma sagoskimmer på något sätt. Vad är det som gör krogen till ett så bra litterärt landskap? Man träffar ju alla, där möts ju alla socialgrupper och alla sorters olika människor. Och det är inte så många sådana platser som finns, speciellt inte om man är författare så har man inte tillgång till, alltså på vissa andra arbetsplatser är det ju likadant såklart, men skulle man bara sitta och vara liksom någon sorts kulturaktiv figur och bara umgås i sådana kretsar så skulle det bli ganska torftigt längden. För jag menar, vi hängde ju ganska mycket på 90-talet, du och jag, men det är rätt svårt att hålla kontakten med dig, för rätt vad det är så har du försvunnit till Förenade Arabemiraten eller Skövde, eller vad det kan vara. Men jag undrar lite grann varför du flyttar så ofta. Ja, det undrar jag också faktiskt ibland. Jag kan inte riktigt förklara min läggning där, alltså varför jag... Man vill ju, alltså, man har ju så kort liv och då vill man ju hinna se grejer och träffa olika sorts människor och olika miljöer. Och... Så då måste man ju flytta på sig ibland. Liksom. Men vad händer med de människor som du lämnar då? För det måste ju ske ideligen. Jo, fast det fina tycker jag är... Alltså, jag bodde i ett litet fint kvarter i Nice. Eller fint var det inte. Utan många förknippar ju Nice med glamour och sådär. Men det här, det är ju, Nice är ju en gammal arbetarstad. Jag bodde i ett av de sista så här... Härliga, där man får allt det där som man vill ha. Att det är liksom ett litet mini-universum med några krogar och saluhall och sådär. Och där hade jag verkligen en bar som var mitt andra hem. Liksom. Man dricker kaffe på morgonen, går dit på eftermiddagen. Och sen, så är det ju samma 20 människor som där hela tiden. Och nu har jag då inte varit där på nästan ett år. Men jag är övertygad att jag skulle kunna vara borta i 10 år till. Och kommer jag dit så kommer de bara, ah, les bedois. Och så är det som att komma hem till en familj. Mm. Jo, men för det är lite underligt, för det här låter ju på något sätt väldigt tryggt. Men jag har nog alltid uppfattat, framförallt utifrån dina böcker. För dina karaktärer är ju... De är ju så rotlösa på något sätt. Det känns som om de aldrig riktigt hittar hem. Och jag har nog alltid tänkt att ditt kringflackande handlar om att du känner lite samma sak. Ja, ibland. Ja, det kanske man gör på det. Alltså, det är väl klart att det man skriver på något sätt, oavsett om man är medveten om det eller ej, har någon form av terapeutiskt syfte eller att man på något sätt undersöker sig själv. Fast det där låter så
storslaget, men det gör man väl fast man inte tänker på det. Och, men... Får det inte låta storslaget då? Du har ju ändå jobbat som författare under ganska många år. Det är väl på tiden att du får vara lite storslagen med ditt författarskap? Ja, nej, man ska inte... Man ska inte... Ja, nästa fråga. Vi återgår till sakfrågan. Då undrar jag så här. Av alla de här platserna som du har bott på, var har du känt dig mest hemma? Nu då 4 år i samma lägenhet i Niss var fantastiskt. Jag har aldrig bott i samma lägenhet så länge i hela mitt liv. Det var ju, men sen så kände jag ändå att... Ja, av olika långa anledningar så började jag tröttna lite. Och sen så var det så himla roligt att komma till Sverige i somras. Och jag älskar att vara i Sverige. Så då, och då känner jag ju än en gång att Västgötaslätten, där känner jag mig kanske mest hemma. Dit återvänder jag alltid. Och min dröm är ju att köpa en liten stuga där någonstans. Någon gång. Du, jag har ju bostadsrätt och barn och fruktcentrifug faktiskt. Oh, det vill jag också. Skulle du kunna tänka dig att byta liv med mig? Om du tvekar lite till på den här frågan så kommer jag känna mig sårad. Får jag fruktcentrifugen också? Fruktcentrifugen ingår. Följer med på köpet. Ja. Men det gör även dagishämtning och söndagmiddagar med familjen. Det är du som är min hustru då? Eller är det valfri kvinna här? Eller? Det kan få vara valfri kvinna. Ja. Det behöver inte vara en exakt kopia av mitt liv. Men du förstår vad jag menar. Jag är helt öppen. Jag försöker vara öppen för allt i hur man ska leva sitt liv, vem kan svara på hur man ska göra det. Och träffar jag den rätta imorgon och det känns rätt att skaffa barn och familj så gör jag väl det. Fast just bostadsrätt i Stockholm, det låter lite... Jag är ledsen, men det låter lite ostimulerande. Om vi förflyttar fruktcentrifugen till Västgötaslätten. Ja, i ett litet hus på Västgötaslätten. Ja. För frågan är så här, skulle du kunna skriva om mig eller om en sån som jag? För det får man ju ändå säga med dina huvudpersoner att det är ju ett gäng lyxprostituerade, det är bedagade filmstjärnor, det är småstadspojkar och modellflickor. Och det är inte så jättemycket medelklassmänniskor från Vasastan som läser DN Kultur och dricker kaffelatte på dagarna. Nej, det är det kanske inte. Hur ska man göra då för att bli en Per Hagman huvudperson? Det var en rolig fråga. Ge mig några goda råd. Jag har träffat en och annan på krogen som är full och ska berätta om hur ohyggligt intressanta de är. Att de borde få med i min nästa bok. Vilket är väldigt konstig självgod. Eller någon sorts märklig... Men nej, det går inte att svara på. Men vad säger de här människorna som tycker att du ska skriva om? Vad är det för typer? Vilka människor är det som tror att de är Per Hagman-huvudpersoner? Nu blir det lite... Nej, jag vill inte... Det är väl roligt om man upplever sig själv så intressant så att man borde vara en romanfigur. Ja. Och det missunnar jag inte dem alls. Men jag brukar säga att de ska nog skriva den boken själva i så fall. Mm. Ja. Det går ganska mycket rykten om dig. Jag vet inte om du känner det. Har du något favoritrykte om dig själv? Jag tror att de ryktena är nog i så fall... den sista som får höra, va? Det blir inte så. Kanske. Inte idag kan jag säga, för vi tänkte nämligen göra ett litet test med dig. Jag har hittat Daniel Sjölins författarryktslåda. Wow! Ja, och där har vi letat upp dig. Jag läser upp några rykten, så får du säga bara ja eller nej om de är sanna eller inte. Du behöver inte kommentera om du inte vill. Ja, det är väl ändå ett någorlunda barnvänligt program, så det kommer inte några jätte... förskräckliga grejer. Vi går lite senare på kvällen nu, Per. Bara så att du är beredd. Ta ett djupt andetag. Är det sant att du har haft en affär med prinsessan Madeleine? Nej, det är en stark överdrift. En stark överdrift? Ja. Slut på svaret. Okej, du vill inte utveckla? Nej, det är väl alldeles för lång historia. Men det finns en historia i alla fall. Nej, ta nästa. Vi tar nästa. Stämmer det att du slutade spela skivor på krogen efter att rökförbudet infördes? Ja, det stämmer faktiskt. Mm. Det går också ett rykte om att du köper dina byxor på Hennes och Maurits barnavdelning. Nej, däremot, förr i tiden brukade jag köpa dem på Hennes och Maurits tjejavdelning däremot. För jag gillar smala byxor, det fanns oftast bättre på. Men de du har på dig nu? De är nog faktiskt helt vanliga liksom, heterosexuella mansbyxor.
Det gick också ett rykte när du bodde i Nice. Och det här är min personliga favorit, förmodligen för att det är en sån mild form av känning på något sätt. Men då florerade det i alla fall ett rykte om att du hade blivit lite tjock. Ja, det ser du väl. Kan du, klart att jag blev lite tjock. Ja, ah, det vet jag inte riktigt. Men sen började jag ju då. Men jag kände att jag var lite tjock. Var jag nog, men då började jag jobba på krogen. Och det, då blir man ju stark och vältränad. Gym är ju inte min grej. Ja. Jag trodde att det var sjöborrarna annars. Du skrev väldigt mycket om sjöborrar. Ja, mycket sjöborrar du åt ett tag där. Världens vackraste föda. Ja, men de leder inte till fetma. Nej, det gör de sannolikt inte. Nej. Du, är det sant att du kan känna på en kvinnas andedräkt var hon befinner sig i menstruationscykeln? Inte exakt var, men jag kan känna när det är på väg och under. Ja, absolut. Men detta är ju inte något... Har du haft någon framgång inte varje... De gånger jag känner så kan jag ju inte... Är det kanske lite ofint att fråga då en främmande kvinna. Stämmer det att du... Så att det är... Men... Du, jag skulle inte vilja säga att det är ett rykte direkt, men du pratar alltid om att du ska sluta skriva efter varje bok. Hur ligger det till nu då? Så ligger det faktiskt. Det är första gången, trots att min senaste bok var den längsta och jobbigaste jag har skrivit, så kände jag efteråt att det är ganska roligt att skriva. Men typiskt just därför då så blir det inte så mycket skrivet, men... Nej, så har jag inte känt. Jag har massor med anteckningar och vill liksom komma igång. Men jag har ju väldigt dålig självdisciplin. Jag tycker att du ska åka till Västgötaslätten i alla fall och jobba på det. För vi ser fram emot nästa bok. Tack så jättemycket för att du kom hit, Per Hagman. Tack så mycket.